Jag ser på Tamalan att tar vi gör tillnämningarna så var det ett namn som kom beina vägen på listan. Så då man ätfödd om först vinna så var det Eisner absolut toppscorare. Och det ser ut som Asgården Eisner över samtidigt. Så vi vinner ner Boys in a Band. Ja, till lucka till Boys in a Band. Det var tar man har vunnit en sån fina allshow capping som man har gjort som det var just här för Stuttgart-Dusiana. Och så blev vad ska man säga Oceans tonlaga namn här i förrjon. Det här så säger man näka i förhåll till det som det här var vunnit. Ja, så det är de stora röjer. Det här är så att ett störst hela klubb hemma från det är väl Öland det är Vienek. Kvart kan man bruka en slugan höjer till? Ja. Så det är innanför allt förska. Så vill man jag vet inte hur man ska säga det som på mojen. Okej, man det är en stor höjer till att föringar damaknar level. Och utanlanda kan man visa att det var ju Charlie skönande innanför allt det. Men jag räknar vi att då ser cool. Så det här är något som hjälper av visitkorten? Absolut. Ja. Men det blir gott att få det hela klappet från föringen och vidare det tas vi gör till rätt. Och där fattar jag och vi har uppbackning från jag syns jag för att förska falschen. Det är inte något tonlagar men det är kanske det är också något skärman som bulkar är det inte det alltså. Jo hända samma sätt det är något hon är bara lugger i rätt där. Så du kan inte köra och vi är glada för att de stolen med Davinci för ju. Kvart är det gångt vi i lötnen? Kom till den bästa spårningslmoina. Ja. Tack. Ja, det är vidare gång vi skapa en karriär. Vill ta detaljer och så. Låt oss höra. Ja, jag vet vi tränar nu faktiskt. Vi lär träna kvant där så jag kommer hem ur London 8 i afton. Och tar jag ut vid Donno. Men så färdar vi till Hollands i januari. Och så för att vi är ur Holland till eller vi ska spela en festival i Holland. Så för att vi är ur Holland till London att ta en platta upp. Ja. Och så ska vi spela Nekvon Showcase festivalen i norra Kanada och USA. Så det börjar att turnera och så östen spela östendrin. Ja. Det är Alpatchen. Och kvar är det om 8 år? Oj, välnande är vi. Ja, kanske är det oj, men välnande är vi Chandler fight över åter till det nästa år men välnande är vi Bosterstad jag kan Chandler Örndon. Kanske är vi såna Gotland vi vill Oceans utländska namn nästa. Korrekt. There we go. Så den professionella karriären planaren han är lektor. Ja, det är han. Helt säkert. Ja, han lektor ja. Vi får att höra nu så rätt. Och det är jag språk nöjda näck vi tar som inte Nigeria. Alltså ge på så. Och Iron där skulle vi till vad snackar du om? Okej, Iron där skulle vi eller mer så vi får till Amsterdam nu. Och så får vi till England. Och så får vi till Toronto och New York och Texas och norra ska vi hem och så att något där får vi ta vänster ner. Det var öligt till skulle långt över på det amerikanska kontinentet. För var det så att bulkar attra så för USA till här har vi en flopp jag någon tyna kan man säga men hur jag tycker för arrangera för arrangera hon är faktiskt short arrangera alltså jag vet inte vad man vill. Nej, nu säger han att till skulle över till Kanada och till Toronto skulle till New York och Texas och ja alltså det vi häs för är det till
och en showcase i Kanada och så onkra konserter i Kanada och ja, och så New York. En tvär konserter alltid eller vad det är och ja, och så till Texas i showcase. Som du ganska har så har vi i förhörs checkat det. Men att vad det Lugga, vi mer synger ikke? Jeg går til noen, vi har ikke snakket om det. Så ikke en Joel Vennskov. Ja, men etter det er riktig nå, så ser man at det ikke i alt det der. Ja, det går det. Det går det. Ja, henne bare. At det er noe ikke med ut. Noe boys in a band mountain. Kom litt av det her lukket opp kanskje? Ja, sånn tømmer kan få lukt. Der kommer den neste utgaven fra det. Jeg hørte de skulle ta opp i Englandet. Ja, det är den första utgåvan. Ist den nästa. Orsak. Men jag vet inte när jag vet inte när jag var nu hon kommer ut i april. Vi får studio i januari februari. Och ja, det har vi satt ett år. Och den nästa hon kommer nästa. Ja. Takk for det og gå et nom. Takk for det og gledelig. Ja. Ja, kom ut då, ja. Takk lykke med det. Takk for det.